Hej, jag heter Artim Majidi, spelar i Hokubeko Basket, point guard. Det här är Abdel Hashib, spelar på Hokubeko. Vad vill ni säga om den här festivalen, mitt 424-festivalen? Ja, det är en jättebra festival eftersom det är arrangerat av unga ledare och deras anställda är feriejobbare, det vill säga de tar hjälp av att staten blir inblandad eftersom det ger fler jobbmöjligheter till andra. Ja, och det finns massa saker som barn får leka med och sådana grejer. Olika aktiviteter. Mm. Vi själva står upp för basketen. Och det är bara att komma. Man behöver inte vara rädd eller någonting. Alla, det är basketskola, man lär sig. Och allt det här, det är bara olika aktiviteter. Man behöver inte bo i Angered. Man kan komma från olika stadsdelar, Majorna, stan, Hisingen, vad vet jag. Överallt. Det är bara att komma. Alla är välkomna. Tack. Det här eventet vi vill bygga gemenskap bland folket i Angered och folket utanför. Folk kollar ner på Angered så man måste liksom visa dem den bättre bilden av Angered. Du vet. Ja, exakt. Och ja, det är bara att komma. Man kan söka på internet, hitta vilka aktiviteter man vill ta del av och sen det är bara att komma. Kulturatom.